idag ska vi öppna julkalendern. Och så här, vi har fått tips av Melissa Fradish för att hon gjorde en sån här video. Och då fick vi, då ville vi också göra samma sak. Så vi ska testa alla de här fem stycken. Men den här är det bara samma sak i bara olika mönster. Så här tar vi nog typ bara 14 eller typ så. Och sen alla andra är det olika, så de kommer vi öppna fast inte allt då, utan vi sparar. Och det är från det dyraste till det billigaste. Så att vi kör igång! Så att detta är då den billigaste och sen är det någon utav de tre. Men det vet inte jag. Så att vi börjar med den här. Vilken siffra ska vi ta först? Jag kan ta den. Så ta 17. Mm. Jag stoppar ner. Du måste stoppa ner. Jag stoppar ner. Vad är detta för något? Den får du ta. Okej. För detta är ju den första vi kommer öppna, så öppnar vi inte ner från de här. De är exakt samma, bara olika mönster. Vi fick en liten söt gran i den här. Så det var inte så illa som jag trodde faktiskt. Men de var ju inte små tråkiga liksom. Men det är bättre än ingenting. Så ska vi dela lite så? Mm. Men öppna fler, tänker jag. Ska vi öppna alla de här? Nej, men vi kan ju öppna... Nu öppnar vi den. Men vi ska öppna fler än den här. Och gud vad gulliga de var. De var jättesmå ju. Ja. Gud. Vad var det? En strumpa tror jag. Så den här var det som jag fick när jag var liten. Vi kan ta den stora. Ser lite rolig ut. Nej, det var det kanske. Oj, nu är den stora. Nej, men ni får öppna. Där. Kolla, de är så jättesöta. Men gud, jag trodde de skulle vara större. Alltså när jag var liten fick man ju bara en sån här. Idag finns det så himla många olika. Ja, man kan ju verkligen ta tid och välja liksom. Mm. Jag tar femman, sista. Mm. Bra godis då. Mm. Men jag måste ju ändå säga, för att kosta 10 kronor så är det ändå väl värt. Men så det är Kinder. Mm. Så här fint, det är Kinder. Mm. Så ser man ju här vad det är. Ja, det är inte bort plasten. Oj. Det kommer jag. Den här tror jag är lite mer anpassad till för vuxna. Ja. Den är nog inte anpassad för mig. Jag tror även att man kan, kolla här, man kan ställa upp den som en så. Kolla. Ja, alltså inte mindre. Link. Gud vad fin den var. Så här fin gammaldags typ. Café. Jag får inte så mycket för den. Så, nu får jag upp den. Nej, det tror jag inte. Jo, det får jag. Vi har ju köpt till er, de öppnar vi inte nu, men jag kan visa dem här. Så vi köpte Kinders, de har redan gjort såna här förpackningar i år. Som vi ska öppna. Oj, det när det är julafton. Det är bara vad som är i. Det är vad som är i idag. Ska vi öppna alla den här? Men kan du öppna några stycken kanske? Det är olika. Se om ni får fram alla olika. Okej, okay, jag ska ta den här. Kan vi ta ettan? Ettan. Jag vill ta 24. Det känns som en bra. Det är alltid den största. Oj, oj, oj. Du får visa. Jag tror du fick en sån här. En tomte. Mm. Det är Kinderägget. Kinderägget finns i 24. Man får ju se lite spoiler alert på det här. Jag vill också ha Kinderägg. Ja, men vi kan dela på varsin del. Håll det över. Den där smakar exakt samma som Kinderägg. Ja. Och sen så är det ettan. Jag älskar Kinderägg. Och jag vill också en sån. Kolla. Mm. Sen ska jag ta en till. Jag går upp på. Vad är det? Jag ska ta någon som är runt så jag kan få Kinderägg. Så. Det finns bara två Kinderägg, minns jag. Ja, bra. Det var det! Haha. Varsågod. Tack. Alltså jag älskar Kinderägg. Jag med. Oj, så kommer det smaska blom. Ursäkta mig smaska. Ursäkta. Så gott. Så. Kan jag vara? Ska du ta dem igen? Och kom på att jag har fått i munnen när jag kanske vill prata med. Jag ska spara lite. Här fick jag. Du lyckas detta. Jag har inte den här. En till så. Men. Vi bara köpte det här. Och kolla! Oh wow! Vad är det här? Så ser ju sådana fick jag.
kommer från. Mm. Det är mina favoriter. Ja, gud vad gott. Det är mina favoriter. Här är din frossin. Mm. Mm. Så roligt. Ja, jag lägger dem där så länge. En riktigt godis dag. Jag fyller 20. Ja, då tror jag att jag tar den här. Jag fick en till sån här, det var väldigt många såna. Mm, de är de godaste. Men jag inte upp alla nu, spara några också. Ja, men jag sparar mina såna. Jag fick en till 23. Jag fick mer såna här. 23 är alltid spänning. Jag fick 3 såna här. Titta. 8 stycken såna i utomt och jag har fått 3. Då fick ännu fler såna. Ja. Det är 4 stycken såna. Ja, men jag ska inte ha så mycket. Jag ska... 22. Jag lägger med mina kompisar. Ja! Vad är det? Jag vet inte. Den ser jättegod ut. Kolla. Mm. Kolla. Där. Jag fick också en sån. Jag fick också en sån. Jag fick också en sån. Titta. Titta. Jag ska öppna en liten. Men nu får du snart rätt. Nu tar vi vår sista. Och så, sen så tar vi en annan. Åh, jag fick en till sån. Vad skoj. Ja, jag ska äta min sen. Ja, jag så här, jag mitt ligger här så om ni inte ser. Ja, den var typ. Nu ska vi ta 8 kanske, det ser ju. Ja, den är. Ja, du fick en till sån. En till sån. Ja, så nu räcker det med den här. Vi har öppnat jättemånga som ni ser. Ja. Och den här fick 1 av 10, så fick den 5. Och den som fem var först. Ja. Nej, 10. Men jag skulle nog i alla fall säga lite större. Den är ju asbra. Jag tycker, den här rekommenderar jag för er som gillar Kinder. Ja, och 31 fick den. Fast ändå. Den fick 37. 32. Ja. 37. 37. Okej, ska vi ta nästa nu? Ja, ska vi ta den? För den... Ja, den ser... Så här ser den ut. Den här såg jag faktiskt Melissa. Det är lite blandat godis, inte bara choklad. Inte bara, så jag tror att det är ganska många. Jag ska ta 24. Vi måste ta plasten. Nej, men gud, jag vill inte ta plasten. Nej. Jag vill inte. Vi glömde. Ja. Nu vet jag inte om plasten. Woho, kasta bakpå. Jag ska ta... Kolla, jag visste att det skulle vara 24. Mamma. 24 har alltid en skumtomte. Först. Ja. Just det, 21 var skitstor. Vad är det? Mina favoriter! Det här kan jag spara hänga i granen. Om vi ska ha det lite. Oj! Titta här är det. Klart fick sådana små fruttiga saker. Men det ser inte så... Om Haribo. Ja, jag ska ha tre. Titta hur mycket jag har fått. Ja, jag har också väldigt, väldigt mycket där borta. Jag bara, varsågod, jag är snäll. Tack. Hon fick en sån. Ja, men, eller min. Mentos. Ja, men tyr. Eller, är det där? Ja. Där. Man flyttar ut dem. Det är så svårt. Jag fick en silverpeng. Oj, roligt. Det är gruppeng. Nu har det man gärna. Ska vi ta en stor? Den här tar 18. Det är nog en skumtomte. Jag ska ta en liten. Nej, jag tar 11. En klubba! Jag fick en klubba! Och sen så har vi en. Två sådana. Du öppnar ju 18 och 3. Oj. Jag öppnar 18 och 3. Jag fick en sån kexchoklad. En 22. Jag ska ta den här långa. Ja, ta en lång så kanske det är något jätteroligt. Liksom. Jag vill också en Haribo! Jäklar! Men gud, Chloe! Gud! Kolla, hon fick en sån här lång. Ah. Här, varsågod. Tack, jag fick en Haribo frutti. Och Hailey, du får ju vara små så jag fick en stora. Men jag fick faktiskt en stor jultomte. Åh, kolla, jag fick en till sån här choklad jultomte. Ja. Ja! Här, ja. 21, ja. 12. Alltså, jag kan bara säga så här. Detta är ett kalas för mig. Åh, det kolla mamma. Jag fick inte lite äpplen. Jag fick inte upp så alla saker. Mamma. Den här sparar jag till mig. Vänta, jag får öppna den här. Åh, titta här.
snäll. Men jag här. Det är som här. Åh, jag som älskar choklad. Mjölk. Här fick choklad. Jag de här två. Men nu räcker den här, va, Karl-Louis? Klar. Ja, jag fick en plopp. Sista plopp. Mamma, kan du äta de här? Mamma, du kan väl äta de här? Jag fick en plopp. Så, nu har jag tagit mina färdiga. Jag ska bara ta en till som du. Ja. Alla väst. Så, nu ska jag. Jag ska bara ta min sista. Jag fick en sån här liten. Alltså, sån här. De här är jättesura. Åh, är de så här sura? Det är de sura. Ja. Och jag fick här, den. Mamma, nu kan vi stanna. Vi öppnar alla. Mamma, det här är assurt. Du här ser inte du på. Den här får inte du ta. Den är assäkert ut. Nu tar vi den näst sista. Ja, men det är den för också. Näst sista så är det. Aha. Då kör vi. Ja. 24. Du kan få 24 om du vill. Men jag tar den här. Men 24, där finns den. Var finns det? Jag vill ha en sån. Ja, men då får man leta. Då är det bara upplätt. Ta den, för den var stor. Men vart är 24? Här, 24. Men måste vara en dröm någonstans som jag... Den kan inte hålla upp i den så man får se hur den ser ut. Så här. Oj, jag skar. Nej. Nej då. Mamma, titta. Och så här mamma, ser man vart som man får. Ja, vi får ta det sen. Och här ser man vart man får liksom. Men det kanske inte ni vill se. Ni vill inte spåra. Vi har ju redan öppnat allting så folk vet ju redan vad det kommer att ha i. Jag vet. Jag ska köra 24 igen. Och titta! Det här är lite... Åh, Lucia fick jag i 24. Och det är plast över, så ni behöver inte vara rädda att ni inte kommer få godis. Jo, jag men ni inte får plast. Jättefint godis. Jag får ingen. Men vad är det här? Det är en cola kanske. Ja, någon cola. Ja. Nej, du ska lägga det där. Det var bra sätt. Mm. Vad är detta? Jag vet inte. En liten fjällra. Lins. Titta, en liten. Oh, wrap.
Mamma, jag vill bara fråga dig en sak. Mm. Får jag en godisgömma nu då? Mamma, du har ju en... Om jag öppnar de här så vi kan lägga undan dem sen. Det är ju inte mina godisar det här. Nej, vi får faktiskt dela upp det, Chloe. Jag kommer faktiskt öppna alla från Lins för att detta var så himla kul. Och det är synd att det är sista. För att alltså detta var så himla kul. Men nu ska vi ta alla här. Vi tar alla här. Ja. Åh, min godis stoppades. Vad är detta? En liten skål med nötter i. Den var lite gullig. Ja, så nu ska vi öppna. Den öppnar först. Jag öppnar den här. Och ni får gärna så här kommentera och så vilken godis som ni tycker vart roligast och godast. Och det är jättekul för oss att svara på det. Jag fick en sån här blomma. Fick du en typ ros? Du har precis den. Här fick jag typ en kyckling. Jag fick en sån här ros. Den har jättefin. Och det finns två stycken utav de här. Mm. Alltså jag har jättemycket godis alltså. Men du fick en sån. Nej, jag fick en sån här. Linds choklad. Nej, den vill jag ta. Här fick jag. Jag fick stjärna. Du fick en till sån här. Och jag fick en stjärna. Titta. Alltså jag lägger. Alltså jag har sån. Åh, jag fick en typ pralin. Vänta. Tack. Jo, vad är detta för något, mamma? Mamma, vad är detta för något? En till ros! Den får jag då. Ja. Till ros. Jag fick det. Jag mamma, jag vad är detta? Det vet jag inte. Vi smakar sen. Ja. Efter vi har på videon. Ja. Och vi känner att vi vill... Jag fick en björn. Ja, vi vill också en sån. Vi kan kolla hur många björnar det finns. Ja, ska vi. Nej. En. Och en. Mm. Ja. Ingen har fått tomten än. Jag kanske får tomten nu när jag öppnar den här. För den här var ganska stor. Jag fick tomten som jag trodde. Tomte. Tomtenbuss vill jag ha. Tomtenmust. Mm. En sån här nisse. Jag fick en till korg. Jag har också en korg, så det är inte så orättvist. Nej. Inget är orättvist när man fortfarande får. Och ska ni ha kalendrar? Och vilka kalendrar ska ni ha? Om ni då ska ha en. Åh, oh, jag fick en till sån här. Hilly, har du någon sån här? Nej. Då kan du få den. Tror inte. Hilly, får jag få den där polkagrisen? Ja, vi kan dela på den. Mm. Ja, jag fick en till skål. Har du en skål? Ja, det har jag. Två stycken. Nu har jag också två skål. Alltså, alla är lite slut som jag har. Ja, men man får ju... Oj, den har också slut. Det måste komma under papperna. Ja, det tror jag. Här har inte jag tagit, tror jag. Den tog... Det var ju rosen där. Mm. Och så vi har nästan tagit alla. Vi har nog tagit alla. Man vill ju inte missa hans Lins fantastiska. Vem är Lin? Lins, det är de här. Nej, tyvärr mamma. Tyvärr mamma. Fick inga. Nej. Tyvärr. Men du ska smaka på alla. Så. Ja, så nu hade vi då kommit till slut på den här videon. Ja. Yeah. Och ni får jättegärna skriva i kommentarerna vilken godis, eller godis, vilken kalender ni har. För det tycker vi är jätte... Vad gör du med min tomte? Jag kollar på den. Och så får ni gärna lägga en stor tumme upp på den här videon. Och ja, nu ska vi äta tills vi dör. Trumna helt enkelt. Så välkommen jag. Ja, det är lite roligt. Ja. Men glöm inte tumma upp, kommentera, prenumerera. Om ni inte tycker den här videon är bra så kanske ni tummar ner. Ja. Så glöm inte tumma upp, kommentera, prenumerera. Och missa ingenting. Ha en jättefin dag. Hej då!